Hej och välkommen till Lundbergs filmklassiker. Jag är Magnus. Och jag är Lennart som vanligt. Ja, det kanske ni vet vid det här laget. Ja, vi får väl hoppas det. Vi har ju gett ut några filmer. Eller vad säger du? Ja, vi finns ju mellan 60 och 70 åtminstone nu när den här kommer ut. Ja, det tror jag nog. Men nu ska vi tillbaka till musikalens värld. Eller till och med rockopera kanske man skulle kunna säga. Ja, just det. För vi ska ju prata om Rocky Horror Picture Show. Yes, och Rocky Horror Picture Show är en väldigt, väldigt, väldigt udda film ändå. Ja, den är ju regisserad av en kille som heter Jim Sharman och han har ju gjort några andra filmer också men ingenting som jag har sett. Så att, jag vågar inte säga någonting om han och jag tror inte heller efter att ha tittat igenom titlarna att det är några filmer som har gjort jättestora intryck förutom just den här. Nej, så kanske det nog är ändå. Alltså, men Rocky Horror Picture Show är ju baserad på musikalen då, med samma namn. Den kom några år tidigare och så gjorde de film bara. Och det här blev ju en total flopp när den kom ut. För de sände den här på, ja, som matinéfilm kan man väl säga. Men det var först när de började sända den som nattbio som det tog fart. Och nu är det här en film som har gått längst oavbrutet på bio. Den går fortfarande på bio, alltså år 2022 när vi spelar in det här. Och det är ju ett bra tag ändå. Alltså. Ja, för den kom väl någon gång 77-78 någon gång kanske. Mm, ja, någonstans där. Men det är ändå rätt imponerande ändå att ha en så lång bioperiod. Alltså. Ja, precis. Det var ju, man brukar ju prata om att The Mouse Trap, alltså Agatha Christie, har gått längst på scen i Storbritannien. Jag vet inte om den går fortfarande nå, men det här är länge kan jag ju säga. Och det är ju rätt kul. Men jag förstår det, för det är en rätt bra film. Också. Om man ska summera plotten lite grann så är det ju två stycken personer som får ett litet motorstopp, knackar på en borg eller slott eller något. Och i det här slottet så bor ju transsexuella aliens ifrån Transylvanien. och sen går det ut för. Ja, precis. Och det går ut för med sång och musik kan man säga då, i det här läget. För det här är ju det är faktiskt en framförallt en musikal och det är en rockmusiker. Och handlingen då sjungs ju fram mer eller mindre. Ja, alltså den går ju det här klassiska musikalspåret och berättar hela historien i form av olika sånger och så. Och det är ju Tim Curry, Susan Sarandon och Meatloaf av alla personer som kanske är de mest kända skådespelarna. Även om Meatloaf har en väldigt, väldigt liten roll som är med här. Och framförallt Tim Curry gör ju en fantastisk rollprestation här som Dr. Frankenfurter. Ja, alltså hade det inte varit så att det var att de hade sjungit det här så vet jag inte om jag ens hade velat titta på. Den är lite creepy den här filmen, minst sagt. Den är ju obehaglig och den är ju väldigt kinky och den är skruvad och men den är framförallt jävligt rolig alltså. Mm. Ja, den här manliga skådespelaren ser ju ut typ som Clark Kent eller något sånt där. Och när han innan han klär sig till Stålmannen uppför sig på det sättet. Och, ja, det är... Och han, de passar verkligen... Åtminstone han passar verkligen inte in i det här. Han har kommit vilse. Nej, men det är ju lite det som gör det roligt också. De här kontrasterna från den här totala nörden eller kontorsnissen eller vad man ska säga. Som hamnar mitt inne i en... Ja, vad ska man säga...
BDSM-mardröm eller någonting. Alltså det är ju rätt skoj ändå. Ja, som sjungs fram. Så. Men ska man berätta den här storyn så kan man ju göra det på ett helt annat sätt. Och det hade kunnat gå att göra också. Det skulle kunna vara en riktig skräckhistoria där. Skrämma livet av mig. Det skulle också kunna ha varit en komedi, en vanlig komedi om man har gjort det så. Men nu har man valt då här att göra den som en musikal då. Och det kanske var lättast att göra det, för det var ju en musikal redan från början. Framförallt, liksom, det är ju en komedi, det är en rockopera och framförallt så är det väl en hommage till 50- och 60-talets B-skräckfilmer, den här rullen skulle jag vilja säga. Mm. Ja, alltså vad tycker du om sångerna då? Alltså du som är en rockkille då, vi kan ju i så fall jämföra med Jesus Christ Superstar som ju är den stora rockoperan. Mm. Och Jesus Christ Superstar som vi har snackat om tidigare har ju suveräna nummer i sig, alltså bitar, speciellt om man gillar Deep Purple och den typen av musik. Här är det ju, ja, vad ska man säga, det jag vill jämföra med är Meat Loaf, men det blir ju lite galet i och med att han också är med i filmen. Men ja, om man gillar Meat Loafs Bat Out of Hell 1 och 2 plattor så kommer man nog tycka att musiken i Rocky Horror Picture Show är väldigt, väldigt bra. Och nu gör jag det, så jag tycker att den är väldigt, väldigt bra, musiken här. Låtarna är faktiskt väldigt, väldigt bra till och med. Och catchy. Ja, jag är kanske inte fel generation, men jag tycker att det är så där. Jag tycker att andra operamusikaler vi har snackat om har bättre musik då, och den som kanske mest och lättast att jämföra är ju Jesus Christ då, men man kan ju också jämföra med andra saker vi har tagit upp, men det här är ju utpräglad rockopera. Låtarna är catchy, jag håller med om det, men alltså, ja, det har inte riktigt det här att riktiga toppen, att de står för sig själva, utan de behöver nog filmen och musikalen för att den ska kunna funka, jag vet. Jag håller ju inte med, alltså Sweet Transvestite är ju en genuint bra låt, så är det, och jag tänker att den har gått så lång tid på bio och det har varit singalongs och gud vet vad liksom, så jag tänker nog ändå att det är väldigt bra musik som är väldigt uppskattad från en bred publik. Ja, det kan ju hända att jag bara har dålig musiksmak, så kan det ju vara. Blonde hair and a tan, and he's good for a living man. Attention, I'm just a sweet transvestite from transsexual Transylvania. Alla de här som går på bio då sen 1978, för den har ju gått oavbrutet som du säger då. Gör de rätt då, de här som går på den där? Det är väl lite av en grej det här. Alltså, det här är ju definitionen utav en kultfilm, för den här har ju verkligen en cult following alltså. Och det är ju de som fortfarande går och ser den på bio. Det är ju inte så att den går på alla biografer, utan det är en viss biograf eller några få biografer den går, och det är där fanskaran går och kollar på den. Men ja, i grund och botten, jag tycker att de gör rätt, för att det är en jävligt underhållande film alltså, det är det. Ja, alltså jag kommer ihåg när jag såg den då i slutet av 70-talet. Ja, det var väl okej, tycker jag då. Ja, jag tycker den är bra den här. Jag tycker den är riktigt bra faktiskt. För det första är den ju, alltså det är ju bland det sjukaste som har gjorts på väldigt många plan. Men den är rolig, den är bra musik och så vidare.
Tim Curry gör ju en fantastisk rollprestation. Han sjunger väldigt bra. Och det är väl han man kommer ihåg. Och så cameo från Meat Loaf då kommer man ihåg. Innehållet då, har det sprungit ifrån oss nu då, det här, för det här liksom sättet att skildra då transsexualitet och sånt var ju inte lika vanligt då på slutet, när filmen kom i slutet av 70-talet. Nej, jag kan tänka mig att den var betydligt mer provocerande då när den kom än vad den är idag då, för nu är det ju... Jag menar, det är väl ingen stor sak att vara transsexuell idag, men det är väl klart att de utsätts för diskriminering och liksom hat och hot och så vidare. De har det väl inte så lätt, men det är väl en mer inkluderande miljö idag än vad det var 1970 liksom, skulle jag ändå vilja säga. Ja, precis. Och det här var ju före den där androgyna rockhjälten då, med framförallt David Bowie då. Mm. Men det här, de var föregångare då. I den här filmen sminkar sig kararna långt innan David Bowie plockar fram sin sminklåda. Mm. Nej, och det kanske inte stämmer i och för sig, för han var väl kanske på gång redan då, men han var inte känd. Nej, den här filmen såldes ju ändå in med Tim Currys läppar i läppstift då, som liksom, det är ju det man ser på omslaget liksom. Mm. Det är lite kul ändå. Nej, men det finns ju en uppföljare till den här också som heter Shock Treatment, och den filmen är ju... Den är ju skitdålig faktiskt. Jag har bara sett den en gång, och nu var det ju säkert 15 år sedan jag såg den. Men vad jag kommer ihåg, så det var ju inte någonting man vill se om. Alltså. Så det är ju Rocky Horror man ska se då, och kanske strunta i det andra. Ja, och är det för musikens skull, är det för handlingens skull, eller vad tycker du är som... För det första, ja, musiken är ju väldigt, väldigt bra. Så gillar man klassisk rock liksom, då får man ju ut någonting bara här genom att kolla på den. Men sen är ju den är ju så pass skruvad. Det finns ju ingenting annat som liknar den här, och det gör den ju intressant ändå. Alltså, den står ju ut. Ja, kultfilmer har vi ju en förkärlek för, så att det här är ytterligare en kultfilm som vi kan rekommendera då. Mm. Men nu skulle jag vilja tacka för att ni har kollat på den här videon. Så får ni gärna trycka gilla och dela och prenumerera. Syns vi kanske någon annan gång. Hej hej, tack. Ha det gott.